Hej, jag tänkte visa hur man gör en sån här frisyr. Jag har ju haft den här ganska länge så den har blivit ganska konstig. Därför tänkte jag ge om den. Så nu ska jag bara ta ut den, men den är ganska enkel idag. Jätteenkel. Men bara så ni vet så använder jag Macen, eller då, en vanlig Mac. Alltså en sån här liten Mac. Det har säkert bra ljud och bild och så som ni ser, men alltså jag kan inte typ pausa och typ redigera och sånt. Och det är anledningen för att min dator, alltså nu kanske ni tänker kobry varför jag berättar göra det här, men jag bara undrar en sak. Min dator så här, när jag filmar så kommer inget ljud, fast datorn är såklart ljud när jag lyssnar på musik och sånt. Men det är inget ljud när jag filmar och sånt. Så är det någon som vet typ hur man sätter på det eller så, så får ni gärna säga till. Just nu. Här, där är bussen. Det är därför jag inte kan typ snabbt spola och sånt. Så ni får orka. Ni kan spola fram lite. Okej, eller då behöver jag en borste. Alltså om ni inte såg hur den såg ut riktigt när jag visade så. Så kommer ni få se när jag kommer visa bättre nu. Och en snodd. Det är det enda. Så kammar man först håret då. Det blir så här platt och så här tofsvänligt eller vad man säger. Typ så att man kan upp tofs. Ja. Sätter du bara upp en vanlig tofs. Du bestämmer själv hur du har. Men jag tror inte det går ifall man typ sätter den som. Det blir nog lite fel. Nu är det ju så att. Bara så ni vet. Om ni ser det. Så är det så att jag har väldigt uppklippt och så här kort, ganska kort hår. Så mitt kommer inte bli lika snyggt som ditt om det är långt. Men jag vet också om jag gör den här rosettfrisyren. Försöker inte kolla på YouTube. Och just det, den här frisyren finns på YouTube har jag sett. Så det är inte så att jag kommit på den. Så, jag vet inte om det är copyright, men det tror jag inte för det är ganska många som gjort den. Då har vi en tofs här. Alltså jag kan inte göra så snygga tofsar bara så ni vet för jag har uppklippt hår. Det är ganska jobbigt men ja, det är ju snyggt när man har det utsläppt. Därför kommer jag att visa den här rosettfrisyren. Ni kan säkert hitta den på YouTube men ja, jag kan i alla fall göra den. Så när jag har fått lite längre så här hår. Kanske hit. Så ja, då kommer jag visa den frisyren. Och ja, nu ser jag den ut. Skiter i allt babbel i alla fall. Här är en vanlig tofs. Så om jag hoppas ni ser nu. Men så särar jag lite här på. Att det är det. Jag liksom delar här. Hoppas ni ser nu. Så tar jag den tofsen. Stoppar i här. I det hålet jag liksom har gjort. Eller vad så är. Sen är det bara att dra åt. Nu blir den här ganska svärligt gjort. Så, men, och så kan man ju försöka typ gömma den här snoden. Ganska naturligt vardagligt. Så. Ja, då ser ni. Ett varv till. Jag passar inte i tofs, men det kanske passar på dig. Eller då? Jag så fick ansiktet här. Värsta rundisen, men ja. Vi hoppas att det passar på dig. Min lugg i vägen och så. Men ja, det ser jag när jag är hemma. Nu glömde jag sätta på musik och så, men har jag ingen care-video precis. Ha det bra! Hej då! Det var mitt tar då. Som jag heter. Men jag heter i alla fall Isabel och det här var min video.